Det var helt otroligt den här. Ciao. Flygare och slippa båtar. Ja. Där gick öringen upp i, så du vet, såna här. Det är skithäftigt. Ja, första dagen på havsöringspremiären, eller havsöringsfisket, 1 april. Det har varit en helt otrolig dag. Liksom. 12 grader i luften och gick omkring med skjorta, hade inte ens jacka på. Men nu har jag på mig, för solen börjar gå ner nu. Men gick här hela dagen i stort sett i en flanellskjorta och keps. Inga handskar heller. Liksom. Jag var, helt magiskt faktiskt. Årets första. Ska jag inte klaga, va? Grann liten havsöring. Nej. Lugn, lugn. Fin du är. Ciao, tack för idag. En lorry special här. Kör vi igen. Det var helt otroligt den här. Den hoppar precis fram. Det var... Ja, piggen. Hallå där. Grann. Nummer 2. Det var coolt. Jag la flugan precis i vattnet bredvid mig. Och så såg jag, alltså vi pratade bara någon meter från mig. Så såg jag att hur den var ute efter flugan. Så bara dött upp kastet och gjorde en sån här grej. Så bara. Och så drog in och så tog den. Det var rätt coolt. Där ute har vi Thomas, om ni kan se honom. Vi fiskar. Kanske godkänd. Ja, det här är större size. Sen var jag med och leka. Tredje för idag, en bra start på havsöringspremiären. Det känns som att de är större. Det är svårt att se. Ja, kanske. Ja, den var pigg den här.
Ja, så stor var den inte. Den tog på upphängaren, det var lite coolt. Ja, nej. Nu får gå tillbaks. Så. Ska vi släppa tillbaks. Ja, men du är godkänd nere, men du är lite för smal. Så du får simma tillbaks. Tack för en god fight. Ciao. Tre öringar har blivit, en godkänd. Men den var så smal så han fick gå tillbaks. Och sen har jag pratat lite grann med kompisar runt omkring som har fiskat. En del har fått lite grann här och där. Det har varit någon enstaka. Jag har inte hört någon som har haft ett riktigt rally. Det finns säkert någon längs kusten som har haft det. Men vilken dag och vilken härlig brand på säsongen. Den är goda. I ljuset. Den blir bra den här. Både solglasögon och inte läsglasögon. Det ska vi se. Du tror att vi inte håller på att bli gamla i alla fall, eller vad säger du? Ja, eller hur? Snart är det 3.0 på de läsglasögonen. Men det var då helvete. Jaha, nylon redan i kroken. Det går ju sämre då. Det har varit en helt magisk dag helt enkelt. Så det, ja, man får vara glad för att ha fått i de första fiskarna. Jag var i Danmark för 2 veckor sedan. Skulle prova på ha lite förstart på säsongen. Där får man börja fiska tidigare. Men där var det ingen fiske. Men här hemma så finns det. Så det är lite kul. Ja, kul. Det var en jävla bra dag vi haft det. Helt grymt alltså. Det är sällan jag säger det helt utan fisk. Ja. Och särskilt när kompisen har tagit... när kompisen har tagit 3. Ja, det var en ren flax idag. Ja. Ja, god start. Men nästa gång är det du som tar 3, du vet ju det. Ja. Okej, då ska vi binda den här pluggan. Så jag hade ute på premiären lovat att jag skulle binda upp den. Så gör vi det lite snabbt. Kör vi. En Arex. Heter NS122 Light Stinger. Storlek 4. Så. Börjar med Semperfy Nanosilk 30D. Så ni kan se det. Vanlig Marabou från Fly Dressing, Olive. Slösar nästan en hel fjärde på det. Men det ger mig också lite kropp. Den kan man spara till sen. Till andra grejer. Jag tar en gammal stofflina som jag har så använder som ribbing för att förstärka. 020 funkar jättebra, funkar med vilken nylonlina som helst. Så dubb. Kommer dubb från Subai, kallas Fine UV Ice Dubbing. I och med att vi har byggt upp en kropp igen så behöver vi förhoppningsvis använda så mycket av dubbingen. Jag tycker om den här dubbingen. Och en skön lyster. Försöker få den lite taperad här. Kroppen. Smalare så tjocknar den till mot huvudet här. Lämnar ganska mycket plats här för jag ska ha plats med huvudet här. Så. Ganska nöjd med den. Några halvslag för att säkra. Bara någon droppe superlim. Behövs inte egentligen, men ja, jag tycker om när flugorna håller. Så, och sen byter jag till den här. Fire Red.
För att jag vill ha lite accent. Du kommer se det sen i huvudet här. Så jag bygger upp ett huvud helt enkelt här. Med den här röda. Och innan jag bygger upp det så ska jag fästa i de här. Det är två fjädrar är det. Det ena är en whitening. Whitening. Det är Bronze Bay. Som ni ser där. Bronze Bay Hackle Capes. Som är färgad i rosa. Och sen så har jag en egen olive från en specialhörna. Ser också lite spejliknande. Jag tar de här två. Lägger an dem så att de ligger någorlunda lika långa fibrer jag försöker hitta. Och så kommer jag lägga dem dubbelt an här liksom. Förstår ni? Svåraste moment på hela flugan. Så den är inte så svår att binda den här. Jag vill inte ha för. Jag vill bara ha lite accent utav den rosa. Jag vill inte att rosa ska ta över. Jag vill gärna ha en mix här. Så. Ganska nöjd med det. Och så tar vi den här lilla nylontråden, rippingen. Så gör man så här. Så slipper vi trycka ner fibrerna helt enkelt. Så. Jag är ganska nöjd med. Vi på lite UV-lim för att säkra tråden. Och sen till huvudet så har vi de här från Fishskull, Fishmask nummer 3. Egentligen ska man ha lite tjockare huvudlim. Jag har tagit slut här så jag kör med det tunna. Jag har en rejäl dutt här. Det håller. Jag ser ni då, den lilla Fire Red, den kommer fluorescera där. Så jag kan få den här där igenom den här, hoppas jag. Till det så har jag små fiskögon som vi ska sätta på huvudet. Så, fick dit den ena. Det kan vara lite där, det är lite pilligt. Nu sitter den på plats, ska man bara få den ligga kvar här. Så, och sen så vänder vi på den. Det här säkrar nu med UV-limmet. Så. Nu är det säkrat att de sitter fast. Och så sätter jag lite extra UV-lim runt omkring här. Mer för att förstärka. Jag brukar rugga upp kroppen lite grann. Så. Det är super där. Kör hårt. Lycka till ute på kusten. Har funkat för mig. Hoppas den funkar för er också. Vad ska den heta? Loris kustrosa kallar vi den för. Okej. Okay. Har det gott och skitfiska där ute. Hej. Och har ni inte kommit ut så kom ut. Det är ju underbart att komma ut på kusten så här. Skål och tight lines. Har det gott. Hej. Skitfiska.